Tim, vem fick 10 kills förra gången vi spelade? Jag. Ja, bra. Men jag är bra. På MG2. Hashtag gott nytt. Fast ni ska fortsätta använda Google, glöm inte det. Ja. Hoppas vi får någon rolig, alltså någon ryss. MLQ, hello mate. MLQ, where are you from, brother? Men för fan, det. Men jag chokar ju! Åh herregud, sista skottet. Så vi ska alltså, ha ryss som inte snackar, nice. Jag ska fan ha keps på mig. Nej, det här var löken, men vi har den ändå en liten stund i alla fall. Hallå, hallå. Blue. Hallå Blue, are you here? Can you hear me? Okej, han ska ju självklart inte svara. Nu skriver han skriver hej i chatten. En djungel. One gangen. Ludde, kan inte du gå ut? Nej, hur käften sa han? Bejta lite. Kör nu, kör nu, kör nu. Nej, med tre av, gå, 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 gå. One baby, run. Vänta korta, gå korta, gå korta, gå korta. En ute, ute i kitchen. Då. Han är död, han är död. Jag ser att han kommer in i kitchen nu. Du chokar. Ja, det gör jag. Bänk. Woo! Let's go, let's go. Nu kör vi på. Jävla pistol. Jag har en Glock fade. Nej, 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 nej. Ska du ha ett intro eller? Ludde, dra introt. Om hur läget samlas, mitt namn Sampe. Välkommen tillbaka till, en helt ny video. Och idag kör vi komp med Ludde. Ja, tja boys. Kör vi med. Tänk om det är någon tjej som kollar på videon, Ludde. Ja. Det är tjejer också. Kvinnohatare. Och icke-binära. Då kör vi med Timpa boy. Icke-binära då. Håll i hatten. Håll i hatten. Okej, okay, jag skiter i intro. Okej, okay, vi kör med Timpa. Vi kör med Edvard. Och vi kör med Ledze. Men inte Edvard. Nej! 74 eller 74 och alla och de dödade alla så vi fan. Men vad är det för jäkla ni? Och shoho! 21 på. Jag drog 74 på honom. Jag pallar. Då har han typ 2 HP kvar. Ja. När matten är på topp. Nej, 4 HP blir det innan. Nej, jag orkar. Kommentera i kommentarsfältet om ni orkar det. Ja, vem som har rätt. Ja. Ja, det är fan Road to Global nu eller vad fan ska man ja. Road to Silver med Ludde. En sajt, en sajt. Fuck, fuck. Två på bomben. Två på. Åh nej, vad gjorde jag med bomben? En kick, han kommer in nu, window. Åh, du fick den. Bra så! Så ja, hör sig, hör sig. Okay, do you have a microphone you can use? Nej, nej, det har han verkligen inte. Varför har inte Ryssland det? Om man har, vem har ett headset som inte har en mic? Det är så här, vem har det? Åh, han är min. Yes! Det rullar på bra, eller vad säger ja, du? Ja, ja, och jag tycker vi tar och likar den här videon också om ni ser det här. Nej, inte fyra. Typ 2000 okay, likes. 4 miljoner då. Nej, men på riktigt nu. Alla som kollar på den här videon, lämna en like. Alltså bara pausa videon, lämna en like, det går skitsnabbt. 4000 likes så får ni se Ludde spy. Okej, okay, om vi får 2000 så slutar Ludde med betting. Short time, short, close, close, short. Han är runt hörnet, precis. Han kommer ut. Nej, nice Russia, nice. Nej, vänta, håll du där för samtidigt går. Ja, det är lugnt, det är lugnt, det är lugnt. Hör sig, hör sig. Jag har det. Gå ut för fan. Vem som vill av er? Ge mig, jag har bra spawn. Ja, ja. Ja, nu tog Ryssland, nej. Och Dragon Lord. Åh, Lord, alltid Dragon Lord. Rar, rar, rar. De pushar slow. Jag har dem. Åh, bakom, nej! Var? En hus, en hus. Håll hus, håll hus, håll hus, håll hus. Ja, jag håller hus, jag håller hus, jag håller hus. Nej, åh jävlar, han one-tappar mig. Du har 50 sekunder, du borde sticka B, för han är skadad. Han har 11 HP på B. Han var flög där. Kuta B nu, kuta B nu. Inte kuta, han kommer ju fan höra dig. Jo, jo. Han kommer höra dig. Timme fanns. Det var ditt fel, Anton. Nej. Nej. Vems fel var det då? Jag kan inte sitta och käka samtidigt. Men vad fan, lägg ner käket, vad fan. Ryschen bara köttar alltså. Ryschen går crazy. Ja, verkligen. Åh nej, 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 nej. Wow. Nej, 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 nej! Vad fan! Alltså! Ja, men vad fan, jag kollar mot Anton för nej! Alltså, åh, vi får ju fan åka. Oh, men för fan, alltså, nu jävlar, nu ska jag... Släng vapen och... Men kan ni vara tyst eller? Blir ditt aim bättre då, eller? Ja! Håll käft, kör du. T-box, T-box. Flytta på dig! Flytta på dig! Nej, vad aj! Jag entry på B, boys. Oh, jävla, ja, vi kör B, fortsätt B, fortsätt B. Vi kör, vi kör. Jag går mid med bomben, det är jättejolo, men vi gör det va? Ja, gå mid, gå mid, gå mid. Jag kommer. Men han är ju fuss! Han har ju fuss! Nu ljuger som, han juckar på B-hus. Han juckar på B-hus. Så har han juckat på B-hus. Ja, det sa fan det! Sista ljuger. Ja, men jag... Va? Vad sa? Han gick upp i B-hus! Det sa han juckade B-hus. Han juckade på B-hus. Gick upp mot B-hus. Ja, Ludde, du kommer höra en video sen att du sa det. Han juckade på B-hus. Jag sa han juckade. Han juckade på B-hus.
Flash! Vad är det där? Så vi kommer inte vinna, vi ska lalla. Ludde, ta det. Tiden! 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 Planta! Tiden, Ludde! Tiden! Tiden! Tiden, Ludde! Ekko, ekko, ekko. Sluta stå av kors, tja! Kom nu! Han har fusk, fusk! Vi kan lämna, vi lämnar, vi lämnar. Ja, jag gör det. Go, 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 rusha! Let's go, let's go, let's go! Vänta, vänta på mig! Han ska ha 33. Kollar på min flash också, nice. Men kan ryssen hjälpa mig då? Oj, nej, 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 nej. Han dog. Woo! Samt är sälj i lagen. Kolla, Samt är lag. Bara få kills. Nu blir kill. Ah! Jag ska också AP. Jag ska också AP. Jag ska också AP. Haha, vi har fyra av oss. Vilka jävla lallare vi har. Du har bomben, Ludde. Du kommer dö med den. Nice, Rasha! Hej. Fan, han är. Bra, Sampe. Nice! Jävla många viewers vi har. Fan, Anton, är du live, eller? Ja, ja, det är jag. Yes. Det är fan rekordet. Rekordet alltså. Ja. Håll korta, håll korta, håll korta. Jag har jumpshotan. Det är lugnt. Oh! Nej! Impa det jävla nord. Jag är ett HP. Vi pika inte. En ska 81. Du är sämst, Tim. Du är riktigt dåligt den. Sista 81. Du är skitdålig nu, du ligger sist. Vart är han? Bra! Hör tjej, vänta, vad fan sköt han på? Okej, vi har 7-6, det är nice, men nu tar vi 9-6. Ludde, skulle inte du visa 22 000 pers att du var duktig? Han tog jag! Hör tjej. Rör mig inte! Oh yes, yes, yes! Så står man på mekisk när han går runt och plockar ekofrax. Fast det där var första gången jag fick ekofrax. Okej, det var det fan inte. Jävlar! Två viewers. Ah, rekord! Ja, nu stiger vi fan. Och jävla ryssen i fan, ryssen pangar. Nice, nice, nice. Ludde, vad gör du för i helvete? Oh. Sista ett ska ha 12. Stann, ja. Vad håller du på med? Oh, oj, vi plantade av. Det var inte mitt B. Nej, ja, jag trodde ni plantade B. Ey, tre viewers, hallå, vad händer? Nej, det är alltså, det är helt sjukt. Skriver de att ryssen fuskar, det var det dummaste jag har sett då. Bra. Tippa! Nej! Nej! Connecta, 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 64, 64 på honom. Du kan hålla den, Anton. Bra, ja, bra. Soja, jag fick MVP. Men det förtjänar du inte. Okej, okay, vänta, var kommer de gå nu? De kommer nog gå mid. Därför tar jag gärna mid den här rundan. Nej! Nej, jag fick ingen, jag fick ingen. Jag chockade. Jag chockade. Såg du? Nej men, hallå där. Är det Max? Nej, det är tjock. Jag har lite drag, tjena. Du har den, Anton, du har den. Åh, herregud. Åh, nej. Nej, vad sjukt. Det hade varit. Men Anton, Anton, du håller mid. Jag pushar mid. Om det är clear, då släpper du. Men jag ska inte pusha som... Men du ska ju fan inte pusha. Du ska ju hålla mig, Anton, men okej. Jolla. Hallå, vi säger vad. Kom, en i kitchen. Vi säger vad. Åh, stoppe. Men varför dör han inte? 90 på... Och vad gör ryssen? Vad gör Ryssland? Ja, vad gör du? Han sjunger rysk. Vad har han för jävla bild? Eller så kan de bara lägga en liten utvärdering. Vad är det där för jävla spot? Den där snubben är fan bara tugglad. Alltså det är så 10-10. Nej. Vad händer? Ja, ingen, men det blir ju säkert... Okej, okay, jo. Två mitten. Åh! Åh! Oh. Oh. En är tetis. Akta ute. En är close. Ja, en är ute. Alltså jag har så jävla timing idag. Alltså det är helt sjukt. Nice! Nice, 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 nice. Vi vann en ekologisk. Nice, det var 5-7 som gjorde allt. Samma, kan jag få testa drag? Nej. Okej. Samma, kan jag få testa drag då? Ja, absolut, här. Ja, men vad fan? Hör tjej. Här. Där fick Timpa den. Ja. Jag drag och lorden. Jag drag och lorden. Jaha, varför glider han ingenting eller? Hej, han är slump. En A-site. Men vi gör ju så med. Han är UG, oj oj oj, UG pushar, UG pushar. Nice! Han var viktig! Och den räcker. Varför du sa så? Ja, och Samuel, kolla på mig. Du kommer kasta den utanför mappen, jag vet alltså. Fan, okej, okay, okay, fan. Okay. Jag vet vad du, jag känner det alltså. Han har jag inte sett den. Åh, där var han, ja. Nice! Nej! Hallå, hjälp mig då, varför hjälper ni inte mig? Du har inga mates, Ludde, har du inte... En ny sajt! Men åh, 68 på honom. Fight, ja. Alla kom A, jag stod själv bakom fight. Ja, men Ludde, jag... Ja, men jag säger bara kolla scoreboard. Han är sämre än mig och köper. Jag driver, ja. Du är högre rank. Fast han har tre assist i Ludde, vad du? Woho, yes, tackar. Ja, en, två titis.
En till close sandwich. Ampe, vi har dem brorsan, 2-5. Ja, ja, ja. Alla var ju skadade 99. Håll käft. Där, sista stärs. Han sitter med AWP, han sitter med AWP. Pika inte. Han pikar dig, Ludde. Afrikansk. Nice, Ludde! Stäng din sting, kom och. Ja, det gjorde den så jag tyckte. Mitt i allting. Ugge, ugge. Ja, jag håller i. Ludde! Hjälp. Brorsan, han kom upp där. Hör sig, hör sig. Bam! Nej, jag har 31 frallor, vad är det som händer? Samuel står på händer. Nej, okej, nu kör vi. Jag vill bara säga till alla som kollar, ni ser mitt namn, jag har fortfarande hashtag gojul. Så sätt er ett namn om ni inte har det, så gör det bara. En gång till, tack. Up underground. En gång till, jag har hört. En till Samuel, nej, på riktigt. Ja, jag har en steppa. Tackar för kallen, men jag dör nu. Men jävla snus. Han tar mig av mig, men hur vet? Last T-spawn, T-spawn, T-spawn. Let's go, let's go, let's go. Snälla, spela pistol, Ludde, för fan. Vad ska jag? Fejkar han. Hey! Global! Alltså, de här kommer att se jävla dåliga ranker, så jag tycker vi avslutar videon innan man ser det. Det var allt för den här videon. Hoppas ni diggar den. Glöm inte att lämna fet tumme upp, så hörs vi syns i nästa video. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni inte redan gör det. Just det, Ludde har en kanal också. In och dislike det helt enkelt, så... Nej, jag skojar bara. Nej, men jag skojar bara. In och subscribe på... Ja, okej. Okay. Ja, men jag lämnar alla YouTube-kanaler i beskrivningen. Gå in och subscribe på alla. Like alla videos, kommentera, hör sig på allting. Och god jul, så hörs vi syns i nästa video. Peace out.